vänner gång hälsar alla hjärtligt välkomna och god tillbaka till oss på Novär och denna förlängning som ska ta oss till Göteborg via Köpenhamn. I Köpenhamn beräknar vi att landa cirka 10 minuter före tidtabell och det innebär att vi sätter hjulen i backen ungefär 20 minuter över 8 svensk tid. Mitt namn är Vivica, jag är nöjd att vara kabinansvarig ombord idag och tillsammans med mina arbetskamrater så ska vi försöka göra er avslutning på semesterresan så trevlig och behaglig som möjligt. Vi påbörjar alldeles strax vår service här ombord och vi börjar med att servera våra yngsta gäster och det gäller barn mellan 2 och 11 år som vi serverade en barnmeny som idag består av lasagne med på brickan finns en